I tid från Stockholm. Tåget kunde inte köra in till Kiruna, så nu sitter vi på en buss istället från Gällivare. Ja, vi är lite vilse i Kiruna när bussarna inte går där de ska. Men nu håller vi tummarna för att vi har listat ut hur vi ska komma till Karesuando idag. Från den omrelokerade Stadshustorget. Vi har tagit oss till Karesuando. Checkat in på vandrarhemmet. Eftersom bussen till Kilpisjärvi går strax innan bussen från Kiruna kommer fram, så blir det en natt här. Efter en gråregnig dag har vi tagit oss fram till Kilpisjärvi. Här ligger båtarna som kan förkorta turen till Treriksröset. Men vi tänkte väl inte att vi skulle nyttja dem. Utan vi kommer gå bakom berget här borta. Uppe i Malla naturreservat istället. Och så borde Treriksröset ligga där borta. Dagen före vi startar Nordkalottleden. På den så kallade tältplatsen i Kilpisjärvi. Det är ganska besvärlig terräng för att vara en tältplats. God morgon! Denna underbara morgon i Kilpisjärvi. När vi börjar vår färd på Nordkalottleden. Och hoppas på att ta oss till Abisko. Det är 19 mil och det kommer ju minst ta 10 dagar. Och jag brukar ju säga att jag inte är ute på äventyr. Men det här känns kanske lite äventyrligt i alla fall. Med en 64-årig kropp med ganska många krämpor och så här. Men om man inte försöker så blir det inte gjort. Och vi får som sagt i alla fall en väldigt fin start. Vi ska börja med att runda Lillmalla som ni ser i bakgrunden där. Och sen kommer vi till Treriksröset idag mitt på dagen. En kvart upp på Sannas nedre sluttning så har vi en ännu bättre vy över Lillmalla. Vi ska som sagt upp bakom den där knölen om någon timme eller så. Titta vilken dag. Ja, vi kommer in i Malla naturreservat. Jodå, när vi har kommit upp för första passet så byter vi vyer. Då ser vi tillbaka ner över sjön, Lillmalla, Sana, den höga bakom där. Så nedanför den bodde vi ju i natt. Och så ska vi följa branten på Stormalla. Och någonstans här borta i dalgången har vi Treriksröset. När vi nådde Treriksröset så var det filminspelning. Inte riktigt vad det är de gör. Väldigt vackert här ändå. Summa av 899 kronor.
har vi gått uppåt i över 2 timmar. Fast det syns väl inte här för nu är vi en liten sänka. Jag är faktiskt skittrött och börjar undra hur det här ska fungera. Det blåser på, men det är fint väder fortfarande. Det blev en lång första dag. Det var bara 20 kilometer, men 8 timmar och 45 minuter i gångtid. Det är mest jag som är långsam, både när det är uppför och när det är stenigt. Men vi har hittat en fin lägerplats här i alla fall. Det är en liten jock. Och så har vi sköljt upp lite kläder och hängt på tork. Och hoppas på att det blir bra. En fuktig, solig, myggig, vindstilla dag har vi vaknat till. Och klockan är, vi gick upp klockan 6, den är väl 6:30. Och det är varmt. God morgon! Det var en tuff dag igår, fast det bara var drygt 20 kilometer. Idag tror vi att det blir lite lättare. Men det är väldigt varmt så här tidigt på morgonen. Och kanske börjar det blåsa lite sen. Men vi har nog att göra idag också. Men det är ju en makalöst fin dag igen. Så vi tar tillvara dem. Borta vid bäcken, bortanför sjön, var vårt nattläger. Det var väldigt fint. Från dagens högsta punkt byter vi vyer. Så att vi ser lite vildare berg. En av de här ska vara Peltsa. Kan ju vara den. Ja, titta vad fint den ligger. Peltsastugan. Väldigt fint inuti också. Men vi fortsätter att hålla oss nära vad jag tror är Peltsa. En väldigt vacker silhuett i alla fall. Kommer vi plötsligt upp på några gröna, fina, alplika ängar. Och fortfarande vakar Peltsa över oss. Vi började i Finland och så har vi gått ett par mil i Sverige. Men nu är det Norge som gäller nästan hela turen. Wild and crazy. Vi lämnar leden för att försöka ta oss till Moskohytta. Och det ska väl inte vara så jävla svårt. Det kan ju vara svårt terrängmässigt, men navigeringen ska vi alla fall klara. Minuter innan vi nådde hyttan kom åskvädret.
Ja, vi har ju förstås stökat till hela sovrummet i hyttan här. Men ni kanske kan ana vad fint det är. Varsin brits, ett bord vid fönstret så att det är ganska ljust. Och så finns det ju en jättefin kamin och det finns ved. Men nu är det så varmt här. Trots att det var åskstorm och regnade rejält så är det är för varmt för att elda. Men vi kommer att ha det jättebra här. Här ska ni se. Det har varit lite knott och broms och mygg och otäcka saker. Och där är min ena armbåge. Den andra ser ungefär likadan ut. Och så här vacker i halsen. Och det är efter 2 dagar när vi inte har varit i skogen. Och fan vet om jag överlever det här. Om jag får blodbrist. Det var ett väldigt kortvarigt åskväder, om än intensivt. Och ett par timmars regn. Men nu ser det ju jättefint ut igen. Och vår söta lilla hytta. Åskohytta. God morgon! Vi har ett åskväder bakom oss idag på morgonen också. Men med lite tur så passerar det inte oss. 9:15 igår kom det 2 80+ norrmän och flyttade in i farstun. De hade kämpat i 3 dagar för att ta sig från Rostadalen med trasiga broar och så. Men vi har fått lite tips på hur vi kommer över Isälva. Och idag hade vi trippla källor på att vi skulle gå på en stig tillbaka till leden. Men det har inte funnits någon stig alls. Däremot börjar vi ju se vackra Isdalen på håll. Och därifrån kommer ju älven som vi måste korsa sen. Vada alltså. Ja, det blir mycket off-trail idag. Och nu ska vi snart vara framme vid vadstället. Vackert här i alla fall. Där har vi kommit fram till Isälven. Som vi ska försöka komma över fåra för fåra. Den första ser ju fin ut. Men det blir värre. Och där var vi över på andra sidan. Det gick faktiskt väldigt bra. Och nog sannolikt att vada lite längre nedströms också. Åh, vilken härlig dag. Nu blåser det lite. Annars är ju knotten och myggen helt bedrövliga. Men det är det enda jag kan klaga på. Det är fantastiskt. Vi har tagit oss in i Rostahytta för att undkomma en åskskur som drar förbi nu. Det ska komma mer i eftermiddag tyvärr. Och det är superfint här. Sovrum. 3 stycken. Det här är jubileumshytta. Det finns ju 3 hytter här i Rosta. Gamla och nya och jubileum. Ja, det kom ett regnväder som sagt. Och nu är frågan bara om det ska komma 1 eller 2 jättehårda regn. Men vi får väl avvakta en stund till här. Titta vilken idyll vi har kommit till mellan Aslatvarri och Aslatjoki.
Här på 950 meters höjd, precis mitt emellan Rostahytta och Dertahytta, har vi hittat nattkvarter. Riktigt mysigt. Och vi har både rinnande vatten och en egen liten sjö. Bara titta på det här. 950 meter upp har vi sovit i öppen sovsäck. Vi har hela fjället för oss själva. Vi har klivit upp klockan 5 på morgonen. Vi har lärt oss att det verkar vara bäst väder på morgonen. God morgon! Vi spenderade natten på lyxresort. Hela fjället. Bara för oss. Och jag var under 15 grader så det... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vi fortsätter att njuta så länge det varar. Vi är mitt emellan Rosta och Derta. Och får se hur långt vi kommer idag. Trailskor, färdigt på ett kick. Kängvandrare. Där har vi kommit till den här leddelens högsta punkt när vi står på 1033 meter. Och det fortsätter att vara en strålande fin dag. Även om molnen börjar torna upp sig nerifrån. Det är precis lagom varmt. Och det har nästan inte varit några mygg. Vi har hållit på att avlida av mygg och olika sorters knott. Ja, jag har väl redan visat upp min armbåge, det har spritt sig, den böldpesten. Men här är det bara alldeles underbart i alla fall. Världskarta anno 1483. Stenhelvetet fortsatte lite längre än vi kanske trodde. Vi kom just ner för branten här, men den är inga problem.
Ja, vi tar en liten knottpaus i Därta hytta. För det är nästan olidligt utomhus. Och här är precis lika fint som i den förra. Och vilken vy ner över dalen. Bra att känna till är att man måste kvittera ut en sån här nyckel från DNT om man ska komma in i de här obemannade hytterna. Alla är låsta med samma standardnyckel, men den får man bara om man är DNT-medlem. Idag är landskapet format av istiden. Vi ställde tältet ute på ett fält. Vi hade inte så mycket att välja på. Och vi hade ingen väderprognos. Och nu blåser det satan. Här hade vi en jättefin tältplats, egentligen. Men det är ju nästan storm. Tältet står kvar, även om det inte ser helt korrekt ut. Och nu river vi och försöker att ta oss över ett 1000 meters pass i det här. God morgon! Jag ska upp på 1000 meter. Vi får se om jag blåser bort. Tältet står kvar. Men det ser ju inte riktigt korrekt ut. Det där var över knädjupt. Och stora hala stenar. Lite läskigt faktiskt. Då har vi kommit ner i björkskogen i Dividalen. Vi har passerat
Dividals hytta alldeles ovanför här. Och eftersom det blåste så förtvivlat i morse så trodde vi kanske det skulle vara knottfritt här. Men nej, det är det inte. Men det är antagligen bättre än det de vi möter beskriver. Vi träffade ett trevligt par i stugan. De var på väg på E1 från Halmstad. Ja, slutpunkt okänd. Kanske Nordkapp. Så det var en lång trevlig pratstund vi hade där. Vi önskar er lycka till på färden. Ja, men då har vi lämnat Björkslyn och kommit ner i den här gamla härliga tallskogen som är lite typisk för Dividalen. Där man har 100-åriga levande tallar, döende tallar och döda tallar. Och säkert en massa specifika insekter, skalbaggar och annat utifrån det. Det är ju vackert. Titta vilket mästerverk. Jag tror att de vi har mött som har gått i Dividalen, de har haft för mycket klägg, knott och mygg. Så de har inte sett hur otroligt vackert det är här. Vi har ju lite tur för det blåser en aning. Så det är faktiskt inte så farligt. Och det är vansinnigt vackert. Det är små konstverk överallt i skogen. Ja, men här fick vi väl till det riktigt snyggt på rastplatsen ovanför Vuomasjokka. Hej! Efter 5 dagar är vi ganska precis halvvägs på den här leden. Och så långt stämmer det ju bra med 10 dagar som vi tänkte oss då. Det blev en jättefin dag idag också. Det började inte superbra. Det blåste ju, utan att nämna någon vindstyrka, för det kan jag inte. Men det blåste väldigt hårt hela natten. Och vi har aldrig haft vårt dörrståndtält i de förhållandena. Så det var lite nervigt. Ingen av oss sov så jättemycket. Men allting gick bra. Och sen gick vi upp tidigt i morse och klättrade upp i ett 1000 meter högt pass. Och då var vi uppe i molnen och dimman. Så vi såg absolut ingenting. Men i ärlighetens namn så tänker jag att det var nog inte så mycket att se där. Sen kom vi ner till Dividals hytta. Och alla pratade om Dividalen som vad mycket mygg och knott och elände och björksly och geggamoja och inget bra, sa de. Alla, alltså säkert 3-4 sällskap som har känt så. Men då hade vi ju tur, för det blåste ju fortfarande idag. Så vi hade väldigt måttligt plötsligt med mygg och knott. Vi som har haft dem en mass uppe på Kalfjället. Till och med när vi sov på 945 meter så var det väldigt mycket ohyra. Vi hade inte så mycket ohyra idag.
Och sen kommer man ju ner i den här gamla tallskogen med 100-åriga levande tallar, döende tallar och döda tallar. Och det var bara magiskt, trollskt, fantastiskt vackert. Och sen kom vi fram till Anjevasälva med en serie forsar och vattenfall som vi fick utsikt över av flera tillfällen. Och så har vi gått vidare längs älven och så har vi hittat en jättefin tältplats här. Så att vandringen så här långt allting har gått bra, allting har varit fint. Och ja, vi håller ihop. Det går jättebra. Andra halvan kvar. Återkommer.